bara, jo bro, ska du ha hund eller? Jag bara, ej, betyder hund något annat? Han kommer ju lämna mig inne i huset. Man säger men can be offside. Mm-hmm. Woman can be inside. Okej? Okay? Mm. Och där finns hon. Där insåg hon! Vad är hon har gett sig in på? Vi har ju ändå så himla bra kommunikation. Alltså absolut. Vi... Han sa, you go inside, I go outside. Jättehitt. Det var jättetydligt. Tydligt. Jag är här med Behrouz Badre. Hallå? Vi har börjat. Vad vart det? Ach, hallå. Jag sjunger. Vi ska ju fan inte släppa den Bäras Powerson för Lindans kvarg. Det är otroligt. Gör du reklam här nu? Ja, och länken finns i beskrivningen. Ja, det är söndag, Bärre hostar och vi ska reagera på älska, älska inte. Jag tänkte först här, ska vi ta första dejten, ska vi ta någon sån här fuckboy island? Så bara nej, de här JLC har gjort fuckboy island redan. Och första dejten har inte kommit någonting nytt. Men det och det var någon i båda våra DM som bara, det här paret från älska, älska inte ska vara helt otroligt. Och vilka är vi att inte då ta fram den här, gå efter den här backside-informationen som hon har gett oss. Ja. Och i alla fall ge ett försök. Ja, och det här är alltså en kvinna, det jag vet om det här, det är en kvinna som är kär i en man ifrån Afrika. Men han är inte så, du vet, från storstan i Afrika. Nej. Utan my guy är from the tribe. Alltså okay. Shuno, han är från hyddornas hyddor. Alltså okay. Internet finns inte, el finns inte. Så mycket vet jag. Okej, okay, så att, och då kommer det bli så att hon kommer säkert tagga dit också. Ja, och det kommer bli ännu mer kontakt. Och han ska komma hit och... Det är roligt, kolla, jag älskar de här, älskar inte. Och det jag gillar med det är när det blir så mycket kontrast som är det antingen kultur eller länder. Ja. För det är alltid då det är roligt att se hur fan klarar det. För han ska anpassa efter henne och hon ska anpassa efter honom. Och man vet inte hur de har hittat varandra, eller? Nej, det kommer väl framgå antar jag. Men vi trycker play och vi kollar vart vi hamnar. Ja. Jag är Sandra och är 34 år och jag bor i Nyköping. Ankor! Söt nosar. Om 3 veckor så kommer jag åka ner till Tanzania och gifta mig med en Maasai. I vattnet där, det finns det... Vad innebär Maasai? Alltså Maasai är ju att han är liksom från någon sån här tribe. Är det så? Ja. Det kommer Maasai, förklara det här. Okay. Men det är liksom... Det lät som ett svärd. Nej. Samurai. Krokodiler. Skulle du vilja åka dit? Ja, men jag vill inte äta kinesisk mat. Men de har inte kinesisk mat där. Vad har de för mat? Afrikansk mat. Men det är för mat. Ja, de äter ju get. Bä. Och kossa. Jag och Isaiah träffades... Men vad är det för fucking beskrivning du ger till ditt barn? Ja, men jag vill inte äta kinesisk mat. Ja, men det är afrikansk mat. Vet du dem? Get och kyssa. Men vad äter man get? Man äter ju inte... Det är så att... Lamm, det är väl get? Ja, men kolla, hon ger mig bilden av att det kommer en get så här hoppande. Så man tar den och bara... Alltså, det är så det funkar. Alltså, så lägg upp det lite fräscht. Någon gryta med ris, något sådär. Man äter get. Sälj in det lite bättre. Första gången för 2,5 år sedan i Zanzibar. Min reaktion första gången jag träffade Isaiah var att jag var... Vilken jävla kontrast! Är det dit hon ska? Ja, jag har varit i Zanzibar, där han är ifrån. Och det, vi bodde på så fin resort, men bakom det, grinden, det fanns inte mycket. Förutom andra hotell och sen... Alltså jag har upplevt fattigdom på riktigt en gång i mitt liv. Och det var där han är ifrån. Alltså Zanzibar... Det är en ö utanför Tanzania. Okej, jag tänkte att Zanzibar... Alltså det är bushen. Fett fint där. Jag tänkte att Zanzibar låg mer åt så här Västindien. Nej, det är en ö utanför Tanzania. Typ en av de vackraste platserna i världen. Men det är liksom... Det är hon ska ta med sig barnen dit också. Det vet jag inte. Då snackar ju bara afrikansk mat. Ja, jag vet. Vi får se om vi ska servera get på tallrik och ta med. Livrädd. Gud, ja, han var lång. Maasai med sina kläder som är otroligt vackra. Han hade en lång kniv med machete och en pinne som de gick runt med. Så att jag var livrädd och tänkte, gud, det här, jag vill inte prata med dem. Det ska också tilläggas att när vi typ chillar på stranden, då kommer det sådana här massajer och pratar med en.
Men varför heter det Masai? Alltså det är ett folkslag, tror jag. Jaha, alltså de, okay. Jag trodde att, alltså, att det var en viss outfit. Alltså de kom en viss outfit. Det var en snubbe, en sån där Masai, jag kommer ihåg. Han kunde hoppa fett högt. Alltså okay. Högre än jag någonsin sett en människa hoppa i mitt liv. Han kom bara framför och hoppade högt och så drog han. Typ. Och de har spjut och grejer. Alltså det här är, det är ett urbefolkning av något slag. Aha. Alltså de här, de har inte Facebook och sånt. Okay. Alltså jag tror, jag är jättenyfiken på hur de här håller kontakten ens. Eller det här är vad jag tror, jag kan ha helt fel. Men från vad jag har förstått och vad jag minns så är det det här. Åh herregud, vilken kontrast. Men han var ju stilig. Han var jättestilig. Och det liksom pirrade till lite så. Men han pratade ju engelska. Så att, vi hade jättesvårt att kommunicera. Sen bjöd de in oss på deras massa. Så vad gjorde? Han hoppade. För det är någon grej de gör. Är det sant? Ja, och de hoppade fett högt. Alltså det ser onaturligt att de hoppade så högt att det ser upp fake ut. I show. Så att vi gick ut med dem faktiskt och kollade på den här showen. Ser du? Och hoppa. Då bröt isen och då tänkte jag, men gud, han var ju jättegullig. Alltså han såg så snäll ut och gullig. När jag träffade Isaiah ett år senare, efter den första gången, då kunde han faktiskt i stort sett prata helt flytande engelska. Och det var väl då jag också vågade känna att jag kunde släppa in Isaiah i och bara kunna tänka mig ha en relation tillsammans med honom. Där sitter mamma. Här sitter Ella. Var ska Isaiah sitta då? Här. Han sitter bredvid dig. Mina barn har ju inte träffat Isaiah i verkligheten. Utan bara via videosamtal. Vilket är pirrigt. Ja, så jag hoppas att deras första möte går bra. Hur tror ni att... Att hon har bestämt sig att gifta sig med en man som inte ens har... De har inte träffat ens barnet. Men alltså det är mycket som jag försöker processa här. Ja. Och för det första, han såg ganska ung ut, eller? Ja. Han såg jävligt ung. Ja, jag vet inte hur gammal han är. Jag vill veta hur gammal han är. Hon är 34 sen, tror jag. Ja, men sen nu pratar de bara, han ska sitta här. Ska, alltså, tänk dig för honom också vilken kontrast det blir att komma hit. Ja, till det här snöstorm här nu. Exakt, men framförallt om det finns elektricitet och såna här saker. Ja. Om de, han inte ens van med det. Nej. Alltså jag vet inte exakt vad deras förhållanden är. Men från vad jag kommer också var det någon som sa till mig att de lever liksom som, alltså inte som vi gör. Nej, att de lever lite mer analogt. Ja, analogt. Sen när han kommer att bo här. Tycker du toppen? Varför då? Jag älskar. Gör du? Vi kommer ju från olika kulturer. Masai lever liksom på sina egna villkor ute i, på savannen, alltså ute i bushen och i skogen. Man lever mycket av naturen. Har inte traditionella hus som vi har, utan det är mer hyddor man bor i. Och de har vissa traditioner som vi kanske ser som annorlunda. Till exempel så dricker de blod när de har slaktat ett djur. Så det är ju en speciell kultur. Förstår du då hur långt bort hemifrån de kommer vara? Ja. När de har slaktat den här geten och dricker hans blod. Ja, och när hon ska introducera för honom. Yes, this is Taco Freda. Yes, you take this bread, you put the meat, then you take cheese. Where is the blood? Where is the blood? Tror du att han kommer tycka det är gott med köttbullar och tacos? Jag vet inte. Han har aldrig ätit tacos. Tacos. Vill ni smaka lite av hans mat också? Mm. Gali. Det är som en gröt. Grötmat? Ja. Nej. Kommer ni inte tycka om hans mat? I den bästa av alla världar så hade jag såklart velat att mina barn hade träffat honom först. Jag tror du det skulle vara att träffa honom första gången han kommer hit? Vet inte. Det skulle vara lite pirrigt. Eller hur? Jag ska bygga tårna. Jag hade faktiskt inte släppt in i Sverige barnsliv. Hennes barn skiter i. Hon bara, jag ska bygga tår och dricka. Det kändes som att så här, du vet när hon inte vill prata om någonting. Ja. Hon bara, fågel. Alltså så här, hon pratade helt så här, hon ville bara byta konversation. Men det måste ju vara läskigt. Alltså så barnet, de här barnen är ju unga, de är små. De fattar ju bara så mycket liksom. Ja, jag vet. Det är säkert lite läskigt. Men den andra var ju skitgullig, han älskade honom. Ja, det var fett gulligt. Det var helt gulligt, men... Mm. Om inte det hade varit en bra man... Jag hade nog inte gjort det här för någon annan man, utan det är nog bara för honom. Kan min barn be om jag får ge barn? Oj, för barn. Jag hoppas att det händer. Kommer det bli ljusbrunt då? Mm. Då kommer det bli lite mörk. Alltså då får jag den lite mörkare färg än dig till exempel. Vad är det som ja, och svart hår.
Ja, kontrasten är äkta, den saken är klar. Det var tur att du inte frågade mer om det här med barn, hur det funkar, hur det går till. Okej, så att det här på förhand. Alltså jag skulle vilja se bara hans reaktion av att komma till Sverige. Ja. Jag tror också att det är väldigt mycket i deras liksom traditioner och sånt som är väldigt speciellt. Vi kollar bara så får vi se vart vi hamnar. Nadi Matatiso. Nu ringer Isaya. Hej. You know what Emil say today? He say he love you. Oh, he's so cute. I love him too. Från första början så var jag ändå lite så skeptisk till, kommer det här liksom kunna funka? Vi bor så långt ifrån varandra. Jag vet inte när jag kan åka tillbaka. Men vi höll kontakten och han visade ganska mycket så att han ville ha kontakt med mig varje dag. Det var inte bara en gång i veckan, utan det var varje dag. Vi är med flera gånger om dagen. Did you get the dress for the wedding? Om 3 veckor så kommer jag åka ner till hans stad, Morogoro. Och då är tanken att vi ska gifta oss. Miss you. Naku miss Anna. I need so much too. Vi håller på att planera för fullt. Jag på distans och han planerar där nerifrån. We need to choose color. We choose color. And you need to tell me your size. Nej. Han får ju inte bara mig, han får ju liksom 3 barn. De ingår ju. Ja då. Mina barn tycker det är spännande att jag åker till ett helt annat land. För de ligger jättelångt bort och ska gifta mig med en person som de faktiskt inte egentligen har träffat. You have 2 kids, I wanna see you so bad. Yes, I wanna see them too. I wanna see them so bad. Alltså det är så mycket känslor i mig, så jag vet inte. Dels att bara planera ett bröllop med någon som inte bor i samma land och sen planera med någon som har en helt annan kultur och uppväxt än vad jag har. Men samtidigt så känns det så himla rätt. Love you! Love you! Bye! Jag tror att det kommer gå bra. Alltså vi får bara intala att det kommer gå bra, men såklart är jag skitnervös. Alltså de har ju en stabil grund. Det känns ju som att, alltså, om man jämför Christy och Tony, så är det här typ samma sak. Mm. Att det är någon från Sverige, men det är bara ombytta kön, vilket är intressant. Mm. Men det är frågan såhär, okej, ska jag gifta sig med henne för att få komma till Sverige? Eller verkar han gilla henne? Men baserat på det vi har sett hittills så känns det ändå som stabilt. Liksom. Tror att vi ändå lyft den här ekonomiska aspekten förut? Ja. Och sådär. Tror inte den existerar här? Eller? Jag vet inte. Det känns som att det blir annorlunda när det är kille tjej och inte... Eller när det är tjej, svensk tjej och utländsk kille istället för svensk man, utländsk kvinna. Förstår du vad jag tänker? Men jag tänker typ ändå att det inte borde spela någon roll. Eller jag tänker att det inte spelar någon roll. För jag tänker ändå så här, i det här fallet så finns det i alla fall... Alltså det finns ju risk. Ja, men jag menar bara att så här, oavsett om det är riktig kärlek eller inte. Det finns ändå ett... alltså hon har ju ändå övertag rent ekonomiskt. Ja, och hon kan ju fixa saker som kan säkert förbättra hans standard. Om han nu känner att han vill lämna det livet han har. Men jag skulle vilja veta hur gammal han är. Hur mycket som skiljer det åldersmässigt? För det tycker jag också det tycker jag också avgör mycket. Isaya är ju otroligt lång och han är ju otroligt fin. Och så har han ju otroligt fin kropp också. Alltså han är ju en sexbomb. Okej, nu vet jag varför hon har fastnat. Där kom det. Bro, han har stått där. Samma stereotyp som Torbjörn. Han har stått där och hoppat på stranden. Och hon har bara... Och sen nu... 1% du börjar bli 3 nu. Men jag är lite partisk som jag är dökär i honom. Det är lite pirrigt att bo med honom. Alltså, tänk om han ska gå runt här. Ja, och vända på det så. Du har varit så många gånger där. Alltså förstår du, så här, första morgonen man vaknar upp och bara... Det ligger någon i min säng som bara, just ja, det är min man. Det här att hon ska åka ner och gifta sig, jag trodde inte det skulle hända på riktigt. Gud, jag ska se honom varje dag, jag ska träffa honom varje dag. Mm. Vi har ju bott så i kortare perioder. Och nu ska vi göra så hela tiden. Det kan jag känna blir lite så här... Gud, då måste jag anpassa mig. Hon har pratat om det, men samtidigt har det känts så overkligt. Så jag har tänkt att frågan är om det blir på riktigt. Om det händer i verkligheten eller om det här bara är en förälskelse. Men nu börjar vi närma oss ett bröllop. Han får ju inte bara mig, han får ju liksom 3 barn på köpet. De ingår ju med mig. Jag är ensamstående till 3 barn. Ella som är 8 år och Emil som är 6 år.
Sen har jag också Elia som är 14 år. Men han vill inte vara med i det här programmet. Det kan jag då köpa. Om ja, jag... ja, det kan jag betänka. Speciellt ja. Så här, ja du vet, morsan har hittat en ny kille. Och... ja, en sexbomb från Tanzania. Sexbomb och lite sådär. Och ja. Vad tycker du? 14-åriga Elia som heter. Men jag måste också säga, hur gammal hon var? 34. Ja, hon är ändå alltså, jobbar på bra med barnen. Alltså. Ja, verkligen. David är David som bedriver morsan. Vad säger du? Hon har hämtat typ pedagog från Zanzibar. Hon har ju första kedjan klara. Ja, två till så tar ni femma. Det blir hockeymatch där. Hon är ju ganska öppna och liksom nyfikna och så. Men att flytta in liksom i en familj där det redan finns en tonårsgrabb. Mm. För det är ju det som är lite synd att inte han har kunnat komma hit än. Att ni har hunnit testa liksom och få känna... Precis. Det kan ju bli en liten utmaning för oss alla. Mm. Isaiah har ju inte träffat mina barn i verkligheten. Så det är ju otroligt nervöst. Det är ett otroligt viktigt möte. För det skulle vara katastrof om det inte gick väl. Men har han pratat med alla tre barnen på videosamtal eller? Inte Elias. Nej. Nej. Jag kanske inte har tänkt igenom alla delar 100%. Det ska jag faktiskt erkänna. Vad säger han liksom kring hela grejen? Alltså hur kan man ställa sig framför en kamera och säga så här, jag ska göra det här. Och sen följer upp det med, jag har inte tänkt igenom allt, det ska jag erkänna. Nej, men mamma, men, alltså det är barn i bilden, ja, men det, softa, ja, tänk men, igenom menar, baba. Hon har varit på en exotisk semester. Ja. Sen hon har blivit, hon har fått sommarfling som heter, ja, betuttad. Sen det har gått hela tredje. Och det, jag tycker det är ganska likt i de här programmen. Att det känns som att när det väl sen det vankas för att det kommer till dagen D, då alla får stress. Ingen vet vad de heter sig in på egentligen. Det var samma med Lasse. Ja. Och det här är inte så här liten grej. Nej. Det här är inte så här, du bor i en annan stad, vi försöker få det att funka. Det här är infrastruktur, det är mentala, det är så mycket olikheter det här. Ja, det är att de inte ens har väg. Testat det här. Ja. Och på det är tre barn också. Ja. Ja, det funkar inte. Bara de en som inte ens vill vara med. Ja, hon bara, det funkar inte med mig va? Men kan du testa med mina tre barn också? Det funkar ännu bättre. Ja. Vi ska vara fyra och så gå på in det här. Ja, det är sjukt. Det är jag tror inte han är så jävla, har så bra koll på vad han ger sig in på. Nej. Han tycker, fett skönt. Han ska komma och uppleva något nytt. Men jag tror att han kommer också få psykos. Ja. Tre barn. Tänk dig själv när du träffar en tjej. Ja. Och du gillar henne. Ja. Och sen det finns tre barn du har träffat. Ja, nej, det går på inte. Dig också. Nej, det går inte. Ska du inte träffa dem åtminstone för att se? Men jag är ett barn själv. För mig, det räcker att hon säger att hon har guldfiskar. Jag måste kolla om det funkar. Hur kemin blir. Ja, mamma, har du hamster eller något sådär? Ja, nej, jag har tre barn. Hon bara, jag har guldfisk. Vi behöver inte gå så snabbt fram. Ja, det kommer vara en dag bara jag guldfisk. Vi ska bounda. Men grejen är att det här det är tre barn, morsan. Ja, det och det ser ut som att de bor också i typ 50 kvadrater. I det jag ser av min bedömning. Och så här har du tänkt det. Det händer. Jag bara, två rum och kör. Det är en fokuslägenhet. Okej, vi kollar. Men han säger inte så mycket. Nej. Det har ju gått bra när vi har videosamtalat och det, men det är en helt annan sak. Mm. Sen att träffa, att han ska träffa dem. Mm. Och vad känner jag inför det här? Med barnen, hur ska det funka när han kommer hit? Och där tror jag det kan bli lite motsättningar. Ja, men jag tänker ändå på något sätt. Alltså, jag tror att Isaiah kommer komma in med sitt lugn. Hennes vän kollar på henne. Som att hon, alltså, hon kollar på henne på ett sätt där hon tänker så här, är du dum i huvudet? Men hon kollar sen bara. Men grejen är, hon är så gullig, hennes kompis. Hon är så snäll, så vi inte säger någonting. Hon bara, jag tror det kan bli problem. Och så när hon pratar, alltså man ser på henne att hon tänker bara, ej. Okej, men låt oss leka med tanken. Att jag är hon här. Jag ska hämta en tjej från Näcknem och Fjärrans land. Ja, Fjärrans land. Och långt bort, infrastruktur, mentalt, allt det här som och du beskrev. Och backflips där bakåtvåld. Ja, nej, men det är invecklat det här. Och jag säger till dig, Bera, jag är fett kär i den här tjejen. Mm. Jag ska hämta henne från Lagos. Ja, Lagos. Eller ja. Från någonstans, Kirgistan, Kirgistan. Ja. Vad säger du till mig då? Säger du, det kommer bli skit, men lycka till, ett idiot. Eller säger du, är du dum i din huvud? Ja, så jag skulle ju undra när och varför du slutar med dina mediciner. Det är det första. Men jag skulle ju tänka ganska mycket så här, hur har ni träffats? Ja. Är du säker på det här? Ska du inte testa åtminstone att han kommer hit en vecka innan du går och gifter dig? Hon ska gifta sig sen hon ska testa. Inte det konstigt? Det är det. Hon ska köpa bilen utan att ha provkört den. Ja, men det är det jag menar. Ja, jag hör det. Ja, och sen hon ska säga
Hon har köpt en elbil, men hon har inte ens laddplats. Det är det hon ska göra. Hon har tank och bensin. De bara, ska ladda den bilen? Hon bara, jag tänker att det löser sig. Alltså jag har inte tänkt på allt ska jag erkänna, det kommer hon säga. Nej. Alltså, men, hon har inte tänkt på någonting. Till hennes försvar, brorsan. Kärleken kan övervinna allt. Jo, men jag har hopp. Ja, men kärleken kan göra en också blind. Ja, och jävligt, naiv. Och naiv och korkad. Och bara kan fucka upp allting som är bra. Glöm inte det. Alltså det enda som gör mig illa till mods det är att det är barn involverat. För att om det bara går ut över henne, ja. Då bara fuck bryr sig. Då är det hennes ansvar. Exakt. Men det var en tonåring, brorsan. De här barnen är i väldigt så här, impressionable ålder. Ja. Alltså grejer som sker i det här tidsspannet, det sätter sig. Ja, exakt. Alltså det är väl vad som hände i mitt liv när jag var ung som gör att jag kräver bekräftelse idag. Men det, förstår du vad jag menar? Något har ju hänt. Och det är lite samma sak här tror jag. Ja. Att det finns för hög risk. Och plus att de bor i 50 kvadrat. Och liksom, för han är ganska bra på att känna av situationer och människor. Mm. Mm. Men ni har pratat om det där, eller hur? Mm. Mm. Isaiah säger att han är redo för att bli förälder. Jag vet inte om han är riktigt redo, men jag tror att när han väl kommer och träffar mina barn så tror jag att det kommer att falla lite mer plats för honom vad det innebär. Inside of our house we have a Swedish flag. Kommer det vara lätt när han kommer hit? Nej, det kommer det absolut inte. Kommer vi stöta på massa hinder? Ja, vi kommer göra det. I love you baby and I love Sweden. Yeah, so we are happy. Jag vet också inom mig, hade jag inte vågat satsa på det här eller vågat prova det här så hade jag ångrat mig resten av livet. Okej, okay, så det vi vet är att de ska gifta sig. Det är distans. Hon har tre barn, varav en som inte vill vara med. Utöver det, de ska gifta sig på hans vis. Alltså med hans kultur, vad nu det innebär. Och hon ska åka dit till Zanzibar i Mukurungo. Men jag fattar inte, varför har de bestämt sig som första steg att de ska gifta sig? Jag vet inte. Det är ändå annorlunda utifrån alla andra. Ja. Alla andra är så här, de har träffats och de har kört att gifta sig. De här kommer, alltså hon åkte dit en gång, träffade honom och blev typ skraj, sa hon ju. Mm. Sen kom hon tillbaka ett år senare, då hade han lärt sig engelska flytande. Hur han gjorde det på ett år, jag vet inte. Han hade bra, vet du det, plugga kamrater på stranden exakt. Som han hängde med. Så han hade lärt sig engelska flytande och då lärde hon känna honom. Mm. Och då hennes kompis sa att hon har varit där flera gånger. Okej. Okay. Jag fattar inte att de har varit där flera gånger. Men jag fattar inte varför hon inte aldrig tagit med sina barn. Och jag fattar inte varför han inte kan komma och hälsa på här. Jag vet inte om det är någon visumstrul eller vad det är, men det känns ju som att det finns andra sätt att göra det på än att planera sitt bröllop via FaceTime. Ska du prova? Mamma, ska vi åka nu? Nej. Mamma ska packa. Wow! Vad lång! Nu så här några dagar innan jag ska åka så är jag otroligt stressad. Ska vi packa ner den här då? Ja! Ska vi hjälpa mamma? Men samtidigt så är jag så pirrig och nervös. Jag ska äntligen få träffa Isaiah efter nästan ett halvår. Var ska vi lägga den? Den försiktigt. Den känslan är helt obeskrivbar. Ja. Och så den här måste mamma ha. Det är viktigt. Mamma har sin brudklänning. Jag saknar Isaiah fruktansvärt mycket. Det går inte så att beskriva hur mycket man saknar någon när man inte får vara med den personen. Det är inte så att jag bara kan ta tåget till Göteborg och träffa honom, utan det är liksom ett flyg på 13 timmar. Du vet att mamma ska åka iväg och gifta sig nu? Till vart? Tanzania med sig. De här stackars barnen också är helt utloggade. Ja. Hon bara, vi ska gifta oss. Till vem? Vänta bara, de här barnen, de kommer få en chock när de fattar att det är man som står i deras hand på riktigt. De tror att det här är, vet du det, sagolek. Ja, det är Sims, gärna. Ja, det är Sims. Ja, vänta bara tills det händer på riktigt. Nej, inte idag. Men då skulle jag gråta. Varför då? Då kommer jag snakta dig. Mm, jag kommer sakna dig också, men mamma kommer ju tillbaka sen. Jag försöker bara intala dem om att men jag kommer ju hem, jag kommer ju tillbaka. Men en månad är ju lång tid från barnen. Det är jättelång tid. Det kommer vara jobbigt. Tror ni mamma behöver något mer med sig? Ja! Jaså? Det här med att... Det är ändå en månad. Det är länge att lämna tre kids alltså. Det är otroligt. För att gifta sig i Tanzania. Ja. Alltså jag har inte tänkt på det här, men jag tänker barnen klarar för sig, eller? Hon bara, jag har snett 14 billig spampizza i frysen. Alltså så här, jag vill att hon här ska hitta kärleken. Ja. Jag unnar alla kärlek, Abel Jeff. Jag tycker det är fint, jag tycker man ska inte ge upp.
Men det känns som att det måste finnas ett bättre sätt att göra det här på. Ah. Alltså rent praktiskt med tanke på att det är andra involverade. Nej, alltså hon har Isaiah top of mind. Nej, hon tog fågelvägen brorsan. Ah, 13 nej, timmars fly. Ja. Det är Isaiah för hela slanten. Ah. Nej, det, ja, nej. Släppa in en ny man i barnens liv. Det tror jag att de kommer tycka är jättejobbigt till en början. För att nu måste ju de liksom dela sin mamma med någon annan. Så att jag kommer ihåg det. Men har ju inga kläder. Ja, det är samma sak när jag åker ner till Isaiah. Han får ju all min uppmärksamhet och all min tid när jag är där nere. Det blir lite som att båda ska lära sig att dela mig. Och lite böcker. Mamma, kan du göra en fläta på den här? Ja, men inte nu. Jag har, tror jag, gått igenom allt. Det här med att känna sig att man ångrar sig. Jag har känt att jag inte vill, att jag inte kan, att det är för stort, det är för nervöst. Men samtidigt så vet jag nu att ja, men jag vill det här. Ja. Ska jag följa med? Nej, mamma ska åka själv, Jonis. Och jag tror att mycket kommer släppa när jag väl kliver av flygplanet där nere. Eller så blir det värre, jag vet inte. Det var tung, va? Nej. Är du trött där? I'm in my way. I'm going to pick up my girlfriend. Okej, okay, han är 26. Han är 26. Och okay. Student. Ja, det skiljer 8 år typ. Ja. Ja. Alltså inte så här, inte helt. Nej, alltså nej, absolut inte. Den största utmaningen är ju deras, alltså hur de har kultur. Alltså men vad tror du om hans incitament då? Alltså det går ju inte undgå att han antagligen kommer få ett bättre liv om han kommer till Sverige. Och du tror att det är det som är hans... Jag tror att det är en faktor. Ja. Jag tänker så här... Alltså om hon hade bott i grannbyn, det hade inte varit lika intressant. Nej, för jag tänker att så här, han ska ju då liksom bli tillsammans med en och då 2-3 barn på köpet. Ja. Det är ju ändå en jävla uppoffring. Ja. Jag vet inte om man gör det med så här korta, vad ska man säga, med så här kort varsel. Ja, jag hör det. Förstår du? Mm. Utan att träffa barnen, utan att ha varit i Sverige. Förstår du? Säg att det här är deras första år de har hållit på att dejta, eller jag förstår mig. Säg, ja. Första, och de har hållit på i 5-6 månader och fram och tillbaka till alla träffat, allting känns jättebra. Okej. Okay. Ja. Men nu, de har träffats några gånger låter det som. Ja. Men inte barn och hit och dit, och de har bara bestämt sig för att gifta sig. Ja. Det känns som att han inte tycker att det är en dum idé. Nej, jag hör det. Vad tror ni? Kommentera det där. I'm so happy. I can't wait to see her. Yeah. I'm a little bit nervous because she's coming soon. Na kweli usiku huo sijalala. Sikulala nilichezea simu yangu kuangalia mambo ya YouTube. Nilikuwa nasubiria usiku uende haraka ili tuonane na yeye. Hatujajua corona itakuwa lini mwisho wake hii Sandra afike. Watu kawa tuna kama mimi nafsi yangu nikawa na stress sana. Sweden. Yes. I came here to see my boyfriend. Han ser otroligt ung ut. Han ser så jävla ung. Eller hur? Han skulle vara ja, bara 14. Jag hade bara, okej, okay, I believe you. De bara, du säger, han bara, ja. Nej, alltså han ser ut att vara 18-19 bass. 20 kanske. Ja, mycket han intressant. Han ser jävligt ung ut alltså. Jag tror att han kan vara kär i henne. Baserat på det jag sett, han känns genuin kille då. Ja, så än så länge. Han känns otrolig. Så det var jättehärligt att få träffa honom efter ett halvår ifrån varandra. Gud, det är så sjukt lång tid. Is it really you? Yes. God, you look so different. Det är massa känslor som virvlar runt dig inombords och inom mig. I love you. I love you too. I love you more. People are watching now.
Yeah, it's fine because we love each other. We don't care. I cannot believe this. I feel like, is it you? Yes, it's me. Tanken är ju framtiden att vi ska dela hem, vi ska dela familj. Och jag ska liksom göra det med en man som bor på andra sidan jorden. Vi har ju faktiskt inte levt ihop. Nu börjar det bli mer verkligt. Nästa gång jag kommer till Sverige så är jag gift och det är väldigt nervöst. Nu ska vi åka till Isaias by. Där ska vi träffa hans familj. Samtidigt lite nervöst. Tycker de om mig? Kommer de fortfarande tycka det är okej att vi gifter oss? Lite obekväm fortfarande i den situationen. Jag känner mig lite så här, som att jag inte passar in riktigt i deras miljö. Det är jävligt vackert i Zanzibar. Alltså jag rekommenderar att åka dit om du inte har. De här brorsan, de har 90% saliv i kroppen. Alltså de kan ju inte släppa varandra. Men de är nykära. Ja, men det är faktiskt ändå ett av få par jag ser att de har sån alltså gnista. Ja. Så att de inte kan släppa varandra. Men Lasse var också så. Det var bara att han var 80 som gjorde obehagligt. Ja, problemet med Lasse var bara... exakt. Hans motpart krävde lite mer utav honom. Man pressade honom. De här är ändå samma motor igen. Men hon har ju typ strypgrepp runt honom. Men de är liksom så här... Alltså det är som att så här, de ska bara pussas hela tiden med så gulliga. De är lite gulliga. Ja, de är lite honeymoon face. Ja, exakt. Lasse, det var lite, han hade inget val. Nej. Alltså, och vad du ser vill, Lasse, det spelar ingen roll. Bara say Eo, I say Taquenya, she say Iko. Yes. So that's the right way to like greet your family in respectful way. Yeah, and then all the people, like all the man in Masa, you can give them head. So head to all like this. Uh-huh. But I can show you. Well, okay. You can ask me. Man, hur har han lärt sig engelska sådär på 11 månader? Jag har strugglat hela mitt liv. Hur kan han prata sådär bra engelska? Han är flytande brorsan. Han kan jobba på British Airways. Så bra engelska. Vad sjukt. Jag ska fan också gå och plugga på stranden. Kulturer. Masai lever liksom på sina egna villkor ute i på savannen. Alltså ute i bushen i skogen. Man lever mycket av naturen. Har inte traditionella hus som vi har, utan det är mer hyddor man bor i. Hej! Asante! Vaya, la guanya. Bari. Missouri. Yeah. She's the wife of... My uncle. Oh. Yeah. So welcome. Karibu. Okay. Oh, jag är ganska nervös. Hata leo nikivaa leo nifanyaje lakini nikienda nyumbani lazima nivae nguo za Kimasai na nikaishi maisha yale yale ya Masaini. Ja, hon är mycket smart. Hon tar med sig mutor. Ja, exakt. Det här är mycket bra. Sen de bara gillar henne. Ja, hon är jättefin. Ja, det smart, där är proffs. Ja. I can go upside so I can be here with their mama. Han kommer ju lämna mig inne i huset. Masai men can be upside. Woman can be inside. Okay? Yeah. Sen går han iväg med sina manliga familjemedlemmar och vänner. Okay. Och där finns hon. Där insåg hon. Bara, vad gör du? Vad gör du? Vad gör du för något? Du är i samarbete med Lindahls kvarg. Ja, jag ser det, men vad gör du? Alltså, jag står och shufflar och kommer igång i form. Jag lyssnar ju på min egna låt. Vad är det för låt? Har du gjort en låt? The Power Song. Det är liksom PT, AI och producent som har tagit fram den. Du kan också få din egen låt. Kan jag få en låt? Man behöver inte vara en
artist för att kunna ha egen låt. Är det sant? Det ska du veta. Efter jag kört min aerobics, ja, eller varit på gymmet, ja, och krämat tills musklerna inte orkar längre, då brukar jag ta min kräm med kvar. Jag känner att jag måste fan dra till gymmet nu alltså. Okej. Men vill du ha en egen låt eller? Ja. Ja, men jag ringer AI och så skickar de den till dig. Men du skyndar dig nu med kvargen. Ja. Jag var så jävla taggad på att träna så jag glömde att säga att Lindas kvarg, de har ett nytt recept som är krämigare med smaker av hallon, vanilj, blåbär. Glöm inte också att du kan göra din egna power song som blir personlig för just dig med ditt namn, klubbnamn eller smeknamn så att just du blir taggad på din träning. Woman can be inside. Okej? Okay? Mm. Yeah. Sen går han iväg med sina manliga familjemedlemmar och vänner. Mm-hmm. Okej. Okay. Och där finns hon. Där insåg hon vad hon har gett sig in på. At this moment, she knew. At this moment, nej, she knew. Alltså, she fucked up. Jag tror så här, nu, alltså, det där är liksom den första kulturkrocken vi får se. How about you woman inside? Han ska hänga med sina manliga vänner utanför huset. Men förstår du? Det här är liksom det första i kulturkrocksväg. Nej. Och hon kommer börja klaga redan nu. Alltså hon fick medies ej i hennes huvud. Jag såg vilken error hon fick. Hon fick riktig error i huvudet. Där insåg hon och satte sig ner. Aha. Nej, det här är knas. Aha. Det här är mycket intressant. Hon måste ju respektera deras tradition. Ja. Vi kommer liksom inte umgås idag utan ja, jag kommer ju vara själv här med dem som jag inte känner. Väl. Här är det verkligen traditionellt uppdelat. Kvinnorna är för sig och männen är för sig. Och det känns jobbigt eftersom jag inte förstår vad de säger. Anna sema bara är du kusahau kidogo. Ha? Anna sema bara säger du kusahau. I need my translator. Vad tror du så? Vad ska du bara sitta där hela dagen? Ska du inte göra någonting eller? Ska du göra något nytt här eller? Hon hamnar på en pall. Hon ska sitta där hela dagen. Ja. Och då får inte gå ut. Tydligen inte. Men jag är mycket också så här, kolla bara på den här bilden. Klipp in den här bilden i framen Kevin. Ser du hur manplacerad hon är? Ja. Alltså bro, hon är så långt ifrån sina 52 kvadratmeter i Nyköping. Det var det här. Förstår du? Nyköping också. Och nu, det är en månad bara. En månad? Innan hon ska åka hem. Hon ska hinna gifta sig. Men jag fattar inte. Får de inte ses? När får de ses? Mellan 15 och 16? Eller? Bara för tiden? Ojämna veckor. Ja, han får hem till dem på 28 dagar. Nej, vi får se. Det vad sjukt se. Det här är. Det här kommer, jag kan säga så här. Det här paret kommer bli det sjukaste paret vi har reagerat på. Jag vet det redan nu. Jag har aldrig sett det här varit. Pratar de med mig, men jag fattar inte vad de säger. Jag känner mig ensam. Jag sitter egentligen i stort sett bara där och gör ingenting. Jag är lite nervig och hispig ändå, men väldigt jobbigt just nu. Mm. De har ju träffats förut. Ja. Då de har säkert umgåtts på Sheraton där hon har bott vid stranden. Ja. Där är första gången hon är hos deras familj. Ja. För hon har inte varit där tidigare. Nej, för det låter som att det är en ny upplevelse för henne. Ja, hon sa det. Ja. Så att det här, alltså antingen tänker hon sig att det är en gång och sen blir det aldrig mer för sen kommer vi bo i Sverige, vi kommer tagga till Sverige. Eller så kommer hon nu, den här tysta meditationen som har varit i 30 dagar, det är nu den kommer bryta ner henne. Men jag tror inte det är så att hon ska sitta inlåst i 28 dagar. Ja men det ska vi se. Ja men det tror jag inte. Alltså det var då de har inget tv-program. Man ska då filma, day 14, I tried to survive. Och då börjar rita på den I find food. Så det är liksom, hon ska gifta sig, hon måste klippa sig och sånt, antar jag. Ja, alltså det var därför jag undrade vad öppettiden var mellan män och ses. Väldigt jobbigt just nu. Och jag är ganska nervös. Och vi kommer liksom inte umgås idag, utan kvinnorna är för sig och männen är för sig. Så jag vet ju om det, så det är okej. Men det känns lite jobbigt. Ha, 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 ha.
mbuzi alifanyika kwa sababu ya furaha yetu na wale ambao kwa sababu kwa kimira ya Kimasai ni kawaida siku hiyo kuchinjwa mbuzi. Tukiwa tupo pale ambayo ni walengo ambayo tuna kututakia maisha mema na kila kitu kiende sawa. Det är sjukt ändå. Fan det. De äter verkligen get som hon sa. Ja, så. Nej, de var då ska slakta den här geten så öppet på savannen. Könsuppdelningen som de har här i Maasai-kulturen är lite annorlunda mot vad vi har i Sverige. How do you do? Like this or no? Fan, vad svårt det här. Asså. Tror hon längtar sin, till sin taco-mys där? Ja, ja, ja. Taco-fredo, let's dance. Ja, de bara, hon bara, jag har guacamole. Something. Hon bara, mild eller stark sauce, please. What is great feel in English? Yeah, this, you know. Great fine? What is great fine? Yogurt? Yogurt? Cream cheese? Cream cheese. No, more? Män och kvinnor, de umgås inte på dagarna. Männen tar hand om boskapen, är iväg och gör sina saker. Ja, de dricker, straight up blod alltså. Shit. Vart ska jag liksom få tag på getblod här från Sverige? De lär inte ha brist på järn i alla fall. Nej, gud vad redan. De lagar mat, städar, tvättar. De äter ju inte tillsammans heller. Va? Så att jag ska alltså äta med kvinnorna och han är iväg och äter med männen. De delar upp köttet. Kvinnorna, de får ju det här, ja, det här som gör grytbitar av liksom. Typ inälvorna. Männen får ju det fina köttet så de grillar. Du såg ju vad de fick. Och du såg vad de här fick. De här, de är väldigt nära det man får på Olaris. Man får en basket rebenspel. Man får med sig en fantastisk. De andra, såg du vad det såg ut? Alltså det de var i kontrast. Det var grått, jag vet inte. Okej, det verkar inte som att hon kommer äta den där med en skön barbecuesås. Nej, vad händer om hon får diarré här? Ja, men jag satt också och tänkte på det. Alltså de här, de är massa här. De här är ju vana. Deras magar är gjorda av sten. De här, ja. De kan ta liksom, lite skit i den här magen sådär. Ja, ja, ja. För henne, brorsan. Alltså, tar hon en sån här asch på den där. En liten munsbit. Alltså, hennes mage kommer göra 360. Kickflip. Alltså, hon måste ju veta om de här grejerna innan hon åkte dit. Men hon älskar han så mycket så ändå ska göra det. Bror, om någon har sagt så här, I love you. Come to my country and marry me. I say, okay, how will it go down? Hon bara, listen to me. You sit inside. And when the food is ready, you eat the inälvor och idol. What I do? I eat ribbenspiel. I'll barbecue party barbecue. With my brothers. Help. Outside, dancing. De här, brorsan, det är som att de time of the life. De andra, det känns som att de får slita som fan. Och sen sa hon så här, hon bara, vi äter tillsammans. När är de tillsammans? Nej, men det är, alltså, de äter inte tillsammans, de sover inte tillsammans, tror jag hon sa. De, vad gör de? Nej, men där är Robinson och hon är andra chansen. Hon är den här ön man åker till för att överleva. Där, det här är riktigt deltagarna. Nej, hon är långsid. Hon är till och med långsid i långsid. Hon är själv där också. Ja, för fan. Det här såg ändå lite smarrigt. Ja, jag blev hungrig. Det andra. Lite Adana grill sådär. Adana kolgrill. Det är mixt aldrig. Det andra, fy fan. Det såg riktigt. Det är hennes gryta, brorsan. På get. Kunaona kwa sababu yani kama nipo na mke wangu naweza nikala ananiangalia au tukala pamoja. När jag ser den här uppdelningen som de har i hans kultur och förstår att Isaiah har ju växt upp med den här kulturen, så klart det gör ju mig orolig.
Jag är rädd för att han kommer låta mig ta den största lasten av hushållsarbetet och liksom göra allting, att han bara då kan dra iväg utan att säga vart han ska, för det är normalt. Men alltså snälla nåt, det här måste väl du ha tänkt på? Eller tänker du på det när hon sitter där och käkar det här benet och bara... Fan, jag undrar om han kommer vara så här hemma. Han har ändå levt så hela sitt liv. Ja, men hon sa ju när hon hade tänkt på att hon gör inte det. Och det är inte så att han kommer hitta några sköna jätter i Nyköping Center. Det är inte så det funkar. Och jag menar, det är inte så att han nu kommer komma hem och han kommer göra börja damma och diska. Och det kommer ju inte hända. Nej. Han är inte van med det. Nej. Men har de inte pratat om det här, eller? Nej, tydligen inte. Vad har de gjort under de här månaderna? Så, I love you more. You hang up. Nej, alltså grejen är att jag tror också att alla de här grejerna som hon pratar nu, hon måste ha på avtal. Underskrift. Ja. Innan hon tar ett steg vidare i den här processen. Ja, vi vill inte diskutera barngrejer, för den känns så långt borta. Ja, det ska också in i kalkylen. Alltså, Hon sitter nu och oroar sig för att hans kultur och deras här, för deras kvinnofördelning är ju helt fel. Allt är ju stenåldern. Och hon blir nu slår henne att tänk om det här, han tar med sig det här hem till mina barn. Ah. Vad ska jag göra? Säger, du lilla syster, gå in i det rummet. Exakt. Du lilla bror, kom för mig, vi ska leta efter get. Alltså det... Vi ska leta efter get. Alltså, nej. Jo, men det är det jag menar. Men jag fattar inte. Var hon varit någonstans? Jag vet inte. När de här facetimar, hur funkar det här? Jag vet inte. Har hon bara, varför är inga tjejer med? Var är din mamma på facetime eller din syster? Varför inte de med? Eller bara, nej, alltså, om jag ska åka till ett främmande land och gifta mig, då hade jag sagt, hello baby. Explain for me, step by step, hour by hour. How does one day look like in your vardag? Exakt. And for me, in your vardag. Yeah. Maybe I go with you? I sit with, I am prison. Alltså förstår du? Sen är det så här, vi får respektera deras kultur, gör vad fuck det vill. Men det är ju väldigt långt från Nyköping. Men hon kommer ju gå sönder om det här ska bli hennes nya vardag. Ja, och att hon tänker på det här nu, det är det, är det som är så katastrof. Och inte nog med det, hon ska gifta sig också, sen ska tänka på det. Hon bara, men det är något som är konstigt här. Gud. Vad är det som är, det är att jag sitter här själv och äter in älvor och åker, han är där ute och åker. Okej, jag fattar. Så jag bara, undrar om han kommer vilja gå ut? Nej, brorsan, nej. Han kommer vilja stanna hemma, varsågod. Det är inget konstigt att man gör så. Very good. Missouri. När jag gifter mig med Saya, då anser man ju att jag tillhör honom. Jag kommer ju vara Isaias fru och inte Sandra. Och det är otroligt svårt för mig att acceptera den delen. Men bror, du är ju där! Du har ju accepterat den delen. Ja, alltså det är... Men då ska väl flytta till Sverige, eller? Ja, det hoppas jag verkligen. Eller ska hon ta med sina kids och flytta till hans by? Ja, den är ju skön också för dem. Så här, gamla då var 5, 7, 8 bast. Ja, nej, men så det räcker alla. Vi har ju ändå så himla bra kommunikation. Alltså vi är väldigt öppna och pratar om allt. Absolut. Jag har jättebra kommunikation när vi ses. De har inte ens sett, de har inte ens pratat någonting. Nej. Vi har jättefin kommunikation. Vi kommunicerar jättemycket, men inte just nu. Men det är bra att komma. Han sa, you go inside, I go outside. Jättefint. Det var jättetydligt. Det var jättetydligt. Det var tydligt och enkelt att förstå. Jag bara, här är det någonstans. Det gick inte att missförstå. Det var supertydligt här. För jag var ganska tydlig med att jag inte kommer att ta det. Sen får vi se om det går hem eller inte. Herregud. Okej, så det är där vi är. Nej, det här. Jag längtar till nästa söndag, brorsan. Nej, det här är... Jag vill nej, spela in nästa avsnitt nu. Jag är så peppad. Är det sjukaste jag har sett? Nej, det här. Så här långt bort har vi aldrig varit. Nej, det här är det sjukaste jag har sett någonsin. Om man såg på henne, går jag bara... Ah. Det var såg på henne. Men det var också som att det var då allt kom samtidigt. Ja, det var efter, innan det var liksom transportsträckan. Efter det, brorsan, då började det cirkusen. Ja. Då började det cirkusen. Nej, jag är oroad. Jag vet redan nu hur mycket det här kommer skita sig och krocka sig. Och jag bara vill se när han sen kommer till Sverige. Ja. Det kommer också vara cirkus. Ja.
Men det är vissa grejer som jag inte fattar. Ett, först och främst, det är barn involverat här. Det är nummer ett som är så här. Det är lite weird. Men två, hon sa ju det, för att i deras kultur så är det ju så här, hon är hans ägodel. Hon sa ju det, hon bara, jag är inte längre Sandra, jag är hans fru. Och det har jag stort problem med. Och det kommer jag säga ifrån och jag hoppas han kan ta det. Ja, absolut. Det här är konversationen du tar innan du ska gifta dig, generellt. Ja. Det är innan man blir pojkvän och flickvän, man ska lösa de här grejerna. När hon ska ta det med honom, han bara, absolut, vi gör upp i en spydkant. Jag är mycket nyfiken. Jag vill veta vad ni tycker. Kommentera det. Det här är mycket spännande. Det här är det sjukaste jag har sett. Och vi ses igen nästa vecka. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba. Hej, hej. Okej. Okay.